Hej allihopa och välkommen till min YouTube-kanal Superblink. Alltså, ni kan inte fatta, jag är så himla hypad över att äntligen få spela det nya spelet till den helt nya konsolen. Alltså det här kommer bli så himla spännande. Jag har väntat så länge på det här. Jag har inte sett det ens. Så jag har hållit mig borta från den så gott jag kunde. Men nu äntligen är det släppt. Det är så spännande. Så nu får jag äntligen spela, så häng på! Okej, nu kör vi. Oh, sick musik alltså. Det där var ju liksom från första och andra spelet tror jag. Här just den här grafiken har utvecklats. Det här kommer bli så episkt. Att jag har det i mina händer. Får äntligen få spela det. Men det går inte. Det går inte att skippa. Måste jag? Är jag tvungen att titta på det här? Säg nu inte att jag har slösat allt på det här. Kan jag inte få börja spela? Kom igen då. Alltså jag kan inte titta på det här. Jag vill redan börja spela. Jag kan inte. Nej, alltså.